Norska Vigdis Hjort går från klarhet till klarhet. I sin nya roman så skildrar hon en sårig mor-dotterrelation och som hon gör det. Huvudpersonen är konstnär, heter Johanna, lever sedan många år i USA utan någon som helst kontakt med sin norska familj. De konservativa föräldrarna har aldrig förlåtit henne för att hon valde bort juristbanan och sitt borgerliga äktenskap för att bli konstnär utomlands. Men det som slutgiltigt har fått dem att vända henne ryggen, det är en utställning som hon har haft i sin norska hemstad. Där har hon visat bilder av en hotande mor och ett barn som kurar ihop sig i skräck. När Johannas amerikanske man dör något år senare så bestämmer hon sig för att återvända till Norge. Väl där så känner hon ett allt starkare behov av att försonas med sin åldriga mor. Men modern, hon meddelar kort och definitivt att hon vill inte träffa sin dotter. Och när modern drar sig undan, då börjar Johanna bete sig som en besatt stalker. Hon skuggar sin mamma och spionerar på henne. Hjort är helt fenomenal. På samma gång känsligt och rått uppriktigt så berättar hon om Johannas kamp för att nå fram till sin mamma. Det här är en upprivande, stark, men faktiskt emellanåt även tragikomisk skildring. Journalisten och essayisten Ta-Nehisi Coates är en av det svarta Amerikas viktigaste röster. Och en ganska kompromisslös och pessimistisk sån. Han menar att den som hävdar att vem som helst kan arbeta sig upp i USA ljuger. De svartas underordning i det amerikanska samhället är inbyggd i själva samhällssystemet från slaveriets dagar. Och det är därför logiskt att hans första roman, Vattendansaren, utspelar sig i Virginia i den amerikanska södern strax före inbördeskriget. Och hur ska man beskriva den då? Ja, kanske som en fantastisk, magisk, realistisk roman om slavarnas situation och om den underjordiska järnvägen. Det nätverk av människor som hjälpte slavarna i södern till friheten i norr. Coates skildrar Virginias befolkning som uppdelad i vit nobless, fattiga vita och det han själv kallar värvsfolk, det vill säga slavar. I hela romanen så lägger sig författaren vinn om att skildra slavarna, värvsfolket, män såväl som kvinnor med värdighet. Våld och övergrepp antyds bara. Piskningarna skildras bara som ärr på ryggar. Våldtäkterna mot kvinnor är underförstådda. Det märkliga är att det gör att brutaliteten och förtrycket framträder ännu påtagligare än i andra romaner om södern vid den här tiden. Huvudpersonen heter Hiram och är son till en vit plantageägare och en slav. Han är begåvad med fotografiskt minne, men också med en övernaturlig förmåga att kunna förflytta sig och andra långa distanser. Och han kallar den här begåvningen för konduktion. Hiram bestämmer sig för att fly och använda sin förmåga för att kämpa mot slaveriet. Coates berättarstil är skenbart enkel och talspråklig. Men när Hiram upplever sina konduktioner, sina förflyttningar, då blir det något helt annat. Den blir kraftfull och poetisk. Det här är en högst originell och egen roman om en tid som formade det moderna USA, men också cementerade motsättningarna mellan vita och svarta. Om man vill förstå USA idag och hur det kan komma sig att en vit polis tycker att det är okej att sätta knät mot en svart mans nacke så att han kvävs, då bör man läsa den här boken. Ja, tyckte du om det här så tryck gärna på gilla-knappen. Och om du vill ha aviseringar när jag lägger ut material nästa gång så prenumerera gärna.